Yes, nej men vi börjar väl då. Varmt välkomna till detta webbinar kring investeringar på norra Cypern. Och jag har med mig idag Emma Hellgren ifrån projektet där nere. Windcamp, är det korrekt? Yes, Windcamp. Windcamp. Välkommen Emma, kan inte du bara introducera dig själv, berätta lite vem du är och hur hamnade du på norra Cypern? Absolut. Jag heter Emma som sagt och jag är från Dalarna i Sverige normalt sett. För 2,5 år sedan så flyttade jag ner till norra Cypern och det var genom en bekant eller en släkting som faktiskt hade köpt lägenhet här nere och ville visa mig hur fint det var här nere och vilka härliga människor det var här nere. Så att jag åkte ner på ett event och på det här eventet så träffade jag det här företaget som jag idag jobbar på som heter Win. Och jag fastnade på de här människorna direkt. Och idag jobbar jag som marketing manager och jag är med och sätter koncepten för projekten som vi jobbar med byggherrarna. Vilket gör att vi har en väldigt tidig ingång i projekten och vi kan skapa bra investeringsmöjligheter. Och från där så fick vi en idé att skapa det här projektet som vi ska prata om idag. Härligt. Tack så mycket Emma. Och du och jag, vi pratades vid online så här första gången för kanske 4-5 veckor sedan, kan det stämma? Yes, någonting sånt. Och vi såg att det fanns vissa gemensamma beröringspunkter. Bland annat håller ni på och bygger ett businesscenter nu i nästa etapp. Och kan inte du berätta lite, ja du ska berätta lite mer om businesscentret, men ja, men jag älskar ju det här företagande, sol och värme, entreprenörskap, möjligheter, ja. Men berätta lite om Business Center, jag måste få höra det. Vad handlar det om? Absolut. Nej, men hela tanken var, jag ska börja med att prata om vårt företag som jag jobbar med idag, Win. Vi är 12 personer som sitter här idag och är väldigt kreativa själar. Och hela den här idén föddes av vår grundare som heter Özer Erol. Han ville ta ihop, vad ska jag säga, bring together alla kreativa personer och entreprenörer. Så vi kan sitta och jobba tillsammans, samarbeta, byta idéer. Vi kanske kan hitta investerare, någon som är i ett startup company som vill hitta någon som kommer, hjälper dem igång helt enkelt. Redan idag så kör vi event här nere med föreläsare runt om i hela världen. Alltså de kommer ner hit från USA, från Sverige och kör business event. Så vi ville starta ett projekt där alla kan komma och träffas och man kanske jobbar på remote antal månader om året eller man kanske kommer ner en weekend för ett event eller en konferens. Men även personer eller större företag kan komma ner hit och hålla sina kickoffer. De kan köra teambuildings, you name it. Så vi satte ihop ett projekt som heter Win Campus och vi satte ihop ett 3000 kvadratmeter business center som jag kommer berätta lite mer om. Men just hela den här tanken var att vi vill skapa ett center där det finns möjlighet att flytta ner, man tar sin laptop och kommer ner helt enkelt. Så finns all utrustning på plats som man kan ja, men använda gratis helt enkelt då. Och samtidigt så skapar vi bra investeringar runt omkring det här. Och det var ju egentligen där någonstans som vi också hittade gemensamma beröringspunkter i det som vi jobbar med i Tribe Group. Att vi är ett ekosystem med drivna företagare och som alla kanske letar efter och längtar efter ett friare liv där vi egentligen kan jobba precis varifrån vi vill. Om vi har den möjligheten att en period av året åka ner till norra Cypern och förlägga både kickoffer kanske, utbildningar eller vad det nu än må vara, företagsevents där nere. Kunna både jobba och njuta av miljön, naturen, de låga priserna liksom i restauranger och annat och även då ja, fylla på med energi helt enkelt. Så att jag tyckte det var en lysande affärsidé ni hade och det var så himla kul att höra kring det här businesscentret. Så att jag blev väldigt låg och det är därför vi har det här eventet idag, det här webbinariet som också spelas in, ska vi bara tillägga så att det går att titta på i efterhand då. Men Emma, varsågod, du har en presentation. Jag skulle vilja att du delar den så vi får veta mer om det här projektet, för jag är lika nyfiken som sist. Absolut. Fungerar det nu? Ser ni min skärm? Jajamän. Yes. Så som sagt, det här är Win Campus, kallar det här projektet. Och det här är ju för personer som vi skriver här som har sett, som alltid har sett things. Here are for those who have always seen things differently. Och det är ju som vi säger att entreprenörer, det är likasinnade personer som
som vill göra någonting mer i livet helt enkelt. Och det är ligger här på norra Cypern, på norra kusten i en by som heter Mersinlik. Vi har valt att lagt oss en bit ifrån de här storstäderna på grund av att vi har väldigt stora planer med Wing Campus. Vi har totalt planerat 7 olika faser, 7 olika separata projekt. Varje projekt har olika inriktningar. Och idag så har vi startat med första fasen och andra fasen. Vi kanske kommer berätta lite mer om här. Yes, så här har vi Wing Campus Technopark som är den första fasen där vi har planerat ett forskningscenter. Vi kommer även ha vårt huvudkontor här. Det kommer finnas en restaurang på plats, det kommer finnas gym. Allting kommer driva på solpaneler kommer drivas. Vi har även egen odlad frukt och grönt som hela restaurangen kommer använda sig av och även de som bor här såklart. Vi har också en stor strand som vi kommer göra här. Vi kommer fylla ut med mer sand. Det kommer finnas en beachbar. Och mellan beachbaren och första raden med lägenheter så kommer vi ha en hel del workspace. Så man kan sitta utomhus och jobba i solen. Det kommer vara pergolas. Det kommer vara man kan ladda telefonen. Ett solpanel på taket och så under så har man sitt workspace helt enkelt. Och människorna som är här är ju entreprenörer som vill komma ner och hålla event. Vi kommer även ha seminarierum här. Ett vanligt seminarierum och ett VR-rum, virtual reality. Så man kan ha de här riktigt häftiga eventen med hög teknologi. Så att den här fasen byggs just nu och är under konstruktion. Vi har börjat bygga de 8 första blocken. Men sen så har vi även den här stora fasen som är bakom. Den kommer vara ungefär 3 gånger så stor som den första. Och vi kallar den arena. Och det är här vårt business center kommer vara. 3000 kvadratmeter stort business center. Och runt omkring så har vi även lägenheter. Allt från studios till fyror. Vi har även bungalows och fristående villor. Och i den första fasen så har vi 3 år som vi kallar det i Sverige. Då. Så alla de här är likadana. Men det här vårt business center kommer vara. Och alla enheter har fantastiskt havsutsikt och du har de här maffiabergen i bakgrunden. Ett superfin location. Och så har man det här jättefina blå havet framför sig såklart. Yes, för ett business center som jag sa, 3000 kvadratmeter. Vi har 3 stycken pooler. Totalt 1000 kvadratmeter pool. Där vi kommer ha massa olika konferensrum. Det kommer vara mötesrum. Det kommer vara VR-rum. Det kommer vara podcastrum där man kan spela in sin egna podcast. Det kommer att vara fotostudio där man kan ta egna bilder eller spela en videos. Vi kommer även ha ett musikproduktionsrum där man kan göra sin egen musik. Vi har även öppna kontorsytor där man kan sitta och mingla med andra personer, likasinnade, byta idéer. En stor restaurang på plats som kommer att vara såklart organic. Som vi själv kommer att odla våra grönsaker och frukt som kommer att användas där. Yes, som jag sa här. Och här har man ju självklart restaurangen med närliggande pool som man har jättefin utsikt därifrån. Och som jag sa, den här beachbaren där man kan sitta och doppa tårna i vattnet samtidigt som man dricker en drink och har after work på stranden med massa härliga personer. Alla våra pooler är med saltvattensystem så det kommer vara nyttigt för kroppen, ingen klor som kommer vara damaged. Vi har även workspace, vad ska jag säga, ytor i poolen där man kan sitta och ha sina teambuildings och sitta och mingla runt helt enkelt med de här alla personerna. Brainstorma. Sen har vi även ett spa och wellness center som kommer vara ungefär 800 kvadratmeter. Här kommer vi ha både spinningrum, vi kommer ha yogarum, ett stort gym. Vi kommer ha paddeltennisbanor, det kommer vara ett stort spa där du kommer ha massa olika treatments, alltså massage och kiropraktorer. Vi kommer även ha mer sportrelaterade. Just för de som vill göra lite mer retreats eller ha en hälsobusiness kan komma ner hit och även hålla sina klasser, gruppträningsklasser till exempel. Man kan även ta jättefina vandringar i bergen. Vi har fantastiska vandringsstråk. Eller om man gillar cykel så har vi mountainbike också. Och de här gymmet är ju lite speciellt då eftersom att vi gillar högteknologi. Så att till exempel om man
cykla på cykeln i gymmet så producerar den el som då går till poolen till exempel eller till våra gemensamma utrymmen. Och för det så kan man gå till restaurangen och plocka ut en gratis smoothie för tack för hjälpen. Lite sådana här grejer har vi inne i projektet. Och även om man till exempel kör spinning så kommer det vara 4D. 4D kallar man det så. Så att allting kommer röra sig runt omkring. Det kommer kännas som att man är i ett tv-spel när man är där och tränar. Lite sådana här roliga grejer har vi också runt omkring i projektet. Så som jag sa, det här är första fasen som är Technopark. Och så här ser det ut här just nu. Och det går med väldigt fart kan jag säga när de håller på att bygga. Och de här lägenheterna startade vi för 2 år sedan. Började bygga. Började sälja ska jag säga. Först började vi sälja och sen bygga självklart. Men på de här 2 åren så har priserna redan stigit ungefär 20-40%. Och vad var tanken med hela det här projektet? Det var att vi ville hitta investerare som vill vara med och göra det här, bygga upp den här communityn tillsammans med oss. Så vi är väldigt måna om vilka personer som kommer hit och vilka som faktiskt investerar i fastigheter runt omkring det här projektet. Vi vill inte att någon ska komma och köpa alla lägenheter och sen försöka sälja på den vanliga marknaden, utan vi vill att det ska gå från person till person, att en person köper lägenhet och sen tar med sig sina vänner som är likasinnade eller som är i samma tänk. Så att här har vi riktigt häftiga personer som har investerat och som kommer faktiskt vara här längre perioder om året. Och det är en väldig blandning av olika branscher som de är i. Men det ska bli jättespännande att mingla med dem i restaurangen. Och som jag sa, även kommer vårt kontor vara här, så vi kommer ju vara nere här på plats året om. Men det de gjorde var att de drog ner profiten för byggherren, alltså för oss, i början till de första investerarna. För att just få igång projektet och för att kicka igång det här och få in de likasinnade personerna. Så att priserna startade här på 100 000 pund när vi startade projektet. Och den här veckan så går de upp till 140 000 pund för en markplanslägenhet. Och 160 000 pund för ett penthouse. Och vi har en investerare som investerade i premium, alltså det blocket som ligger bäst till. Och han säljer nu för 200 000 pund. Så det är en 100% profit. Jag ska säga att den här veckan kommer vi vi kommer raise the prices. Höja priserna, yes, förlåt. Så att just nu så är de 120 000 för garden och 140 000 för penthouse. Så det är också en väldigt bra investering, de här lägenheterna som ligger längst fram. Men de är under konstruktion just nu och de ser ut så här. Sen har vi någonting som är väldigt intressant. Det är ju Vincampus Arena som nu är i pre-launch. När jag säger pre-launch så betyder det att det är ingenting byggt. Och fram till juli när vi kommer börja bygga det här projektet så har vi lite speciella erbjudanden som jag kommer berätta om. Så här ser siteplanen ut uppifrån, bara för att visa. Det är en väldigt fin nivåskillnad från höjden, från uppifrån de villorna och ner. Så alla enheter här har fantastiskt havsutsikt. Som ni ser här så ser de ut att vara under jord, de här bungalowsarna. Jag ska inte säga att de är under jord, men de är liksom instoppade i marken. Så har de en vinterträdgård bakom. Så att det är väldigt häftig design på lägenheterna och på bungalowsarna. Som jag kommer visa er alldeles strax. Men det är just för att vi får den här havsutsikten från alla enheter, även från markplan längst bak. Så här har vi villorna, de är fristående villorna. Här i mitten så kommer vi ha businesscentret och självklart lägenheter och bungalows runt omkring. Bakom det så kommer vi ha meditation, gångbanor, utegym och paddeltennisbanor. Sen till vänster så kommer vi ha en lite lugnare plats där det kommer vara lite mer meditation, kanske inte så mycket barnfamiljer. Utan mer för vuxna, om man säger så. Till höger så kommer vi ha lite mer för familjer. Vi kommer göra en stor playground, ska jag säga. Lekplats. Yes. Förlåt, jag blandade ihop mitt svenska och engelska. Men lekplats här för barnen. Och så kommer vi även ha som ett forskningscenter blandat med en plats där till exempel lokala odlare kan komma och sälja frukt och grönt. Vi kommer ha en liten market där man kan köpa nödvändigheter här. Så det här är så det kommer se ut uppifrån. Och det här är vårt business center. Till vänster så ser ni
första våningen. Där vi har restaurang med såklart inomhus och utomhus. Vi har den stora poolen som är ungefär 800 kvadratmeter. Riktigt stor. Vi har mötesrum och olika kontor som man kan hyra. Vi har öppna kontorsytor som man också kan hålla till. Och vi har två stora seminarierum som man kan öppna och ha upp till 400 personer här. Så det här är första våningen. Och sen har vi basement kallar vi det, men en våning ner. Där vi också har ett stort seminarierum för 200 personer. Vi har ett VR-rum. Vi har det här podcastrummet där man kan spela in podcast. Vi har video- och fotostudio. Och vi har det musikproduktionsrummet. Vi har en cinema, tänkte jag säga, en bio. Där man kan ha olika också föreläsningar om man vill. Men i en mer mörk miljö och häftiga sittstolar helt enkelt. Mer bio. Sen har vi här ett stort gym. Och vi har även spinning room och fria vikterrum. Vi har yogarum. Här kommer vi ha ett samarbete med en som heter Mikael Friedebeck. Som kommer med och hjälpa oss utforma de här detaljerna. Hur det kommer se ut. För han kommer ha sina retreats ner hit. Sina träningsresor. Om ni känner till han. Här kommer ha omklädningsrum. Och så har vi massa olika massage, kiropraktorrum. Lite olika här. Relax room. Och så går man in i spat och där har man ju jacuzzi, vi har Turkish hammam, vi har sauna, vi har bastu, torr bastu, vi har steam room och även saltstensrum. Och här kan man gå upp till poolen också. Så det kommer vara en jättefin anläggning. Med det mesta. Kommer täcka de mesta needsen tror jag. Som jag sa, paddeltennisbanor, utomhusgym och meditationsplatser. Och här har vi då lägenheterna, hur de kommer se ut. Vi har nyligen lagt till studio, vad vi kallar i Sverige en etta. Alltså som ett 45 kvadratmeters hotellrum med väldigt lyx och ett eget kök självklart. Vi har både penthouse och markplanslägenheter. 45 kvadrat inomhus och 15 kvadratmeter terrass. Och priserna här startar på 49 950 pund. Så det är ungefär 550-600 000 svenska kronor. Och ni ser det här är vyn som man kommer ha från varje lägenhet. Sen har vi även en plus en som vi kallar en tvåa i Sverige. Som är 70 kvadrat. De är väldigt stora om man jämfört med vad vi har i Sverige som är standard. 70 kvadratmeter inomhus. Och man har ungefär 20-25 meter terrass framför sig. 79 950 startar de på. Sen har vi även tre sovrum som är 100 kvadrat. Två sovrum och ett vardagsrum. Som är 100 kvadrat och priserna startar på 99 950 pund. Som ni ser med priserna, om man jämför med andra europeiska länder just nu så ligger det väldigt lågt. Och det är just på grund av att norra Cypern är ett land som expanderar väldigt snabbt. Men som är, ni kan jämföra med Spanien kanske 10-15 år sedan. Och det är dit vi siktar på att komma inom kort också. Så att investeringarna är ju väldigt populärt här i norra Cypern just nu. Jag vet inte om ni har sett det, men Forbes Magazine har rankat norra Cypern till topp 1. Alltså första plats till de bästa strandlägena just nu. Det är väldigt coolt. Sen har vi tre bedroom apartment som då är tre sovrum och ett vardagsrum. 126 kvadratmeter. Startar på 119 950 pund. Sen har vi de här bungalowsen som jag pratade om som var under jord. Men som har gräs på taket och de har en vinterträdgård i vardagsrummet som ger ljusinsläpp. Men det har 4x4 meter så att man kan ha en väldigt fin uteplats där på insidan också. Man har egen privat pool och de är 90 kvadratmeter. Som jag sa, två sovrum och då 149 950 pund startar de här priserna på. Så du kan ha en privat bungalow för 149 950 just nu. Med den här utsikten. Självklart olika från läge till läge. Men du har väldigt fin havsutsikt och solnedgång direkt in i bungalow. Sen har vi de här villorna som är tre sovrum. Alla sovrum är på första plan. Och på nedre plan så har man kök och vardagsrum öppet. 250 kvadrat. Egen pool som kommer vara
12 gånger 4 meter, en väldigt stor pool. Privat trädgård har man där också. Priserna kommer starta på 399 950 pund, vilket motsvarar ungefär 4,5 miljoner svenska kronor. Det som är lite speciellt, som jag kommer gå in på hur vi betalar de här lägenheterna sen, men det som är speciellt med lägenheterna eftersom att de är fri, förlåt, med villorna, eftersom att de är fristående, är att man kan välja att betala lite som man vill på grund av att det man betalar, det bygger de. Så betalar man allt på en gång, upfront, så kan de göra klart den här villan på 8 månader från och med nu. Så det är upp till var och en. Det kan ta 8 år eller 8 månader eller 3 år. Det väljer man själv. Men lite information om hur return of investment och hyresintäkterna ser ut här. Som jag sa, det här projektet är just nu i pre-launch och det är fram till den 1 juli. Och det betyder då att man har de här priserna fram tills dess. Det kommer bli en prisökning på ungefär 10-15% när det går över till off-plan, när vi börjar sätta spadarna i marken. Man kan förvänta sig en 40-60% return of investment över 3 år, minst, på den här arenadelen. 10-12% är det som den växer årligen, som vi har en yearly value growth redan nu i norra Cypern. 8-9% hyresintäkter per år är någonting man kan räkna med i det här projektet, eftersom att om man köper en lägenhet här och investerar så kommer ju vi använda den till våra gäster som kommer ner. Det kommer vara entreprenörer som vill bo här kanske, som jag sa, en weekend eller en vecka, 2 veckor, en månad, 3 månader. Och de behöver någonstans att bo och alla kanske inte kommer köpa en lägenhet själv. Så att de behöver hyra någonstans. Så hyrintäkterna här kommer vara väldigt bra. Också som jag sa, 8-9% årligen. Och det som är intressant här är ju att hur man köper en lägenhet. Man gör en reservation på 2000 pund när man hittar något som är intressant. Och då tar vi bort den här lägenheten från marknaden. Och den är reserverad i ditt namn. Sen behöver man lite juridisk hjälp. Och det kan man ha en advokat som tar hand om alltihopa. Gör kontrakten och se till att byggherren gör vad den ska i rätt tid och så vidare. Det kostar 1500 pund och det är en engångsavgift. Och det kommer vara från start till mål. Så under de här 3 åren så kommer det vara den här personen som hjälper till. Och se till att allting fungerar. Sen har man en första betalning på 30%. Den här 30% gör att du kan registrera ditt kontrakt i Lantmäteriet så att lägenheten blir 100% din. Och det gör man med en stämpelskatt som är 0,5%. Och sen kan man dela upp det här resterande 70% på 24 månader. Så att man har 2 år på sig att betala lägenheten och man kan betala månadsvis. Och det som är bra är att själva priserna kommer att öka under den här tiden när vi bygger. Så när det står klart så har man en return on investment på 40-60% beroende på vilken storlek man köper. Jag tänkte säga mer här. Yes, att vi har en special eftersom att vi är pre-launch. Så fram till juli så kan man dela upp de här 30%. Så man kan dela upp de här 30% på 3 månader om man vill. Sen har man ett option om man är investerare och väljer att man vill köpa en lägenhet och ha kvar den i 3-5 år, så behöver man inte betala någon skatt eller lagfart, utan man kan välja att ha lagfarten på byggherrens namn. Och det här är då om man ska sälja inom 5 år. Vill man behålla mer än 5 år så behöver man betala en skatt och lagfartsöverföring, och det är totalt 8%. Men det här är någonting som kommer efter projektet är färdigt, ungefär 1-2 år efter projektet står färdigt, så det är 5 år från nu. Så därför har man det som option. Så de som är investerare, de köper, väntar tills det är klart, har kvar den 1-2 år, får hyrintäkter och säljer. Och om man vill göra den här typen av investering så behöver man alltså inte betala någon skatt helt enkelt. Och det är en liten fördel som man har här nere i norra Cypern också. Så det var lite kort om vårt projekt. Wow, fantastisk presentation. Emma, jag blir superimponerad av entreprenörsandan där nere och också av din energi och presentation. Fantastiska priser. Jag menar, det är bara att titta här i Göteborg. Skulle jag gå titta efter en 1 eller en 2, så vad får jag för de pengarna? Men
Ja, men då kan jag få 3 rum och kök med havsutsikt på norra Cypern med möjlig investering. Så att det är ju sjukt bra priser när man går in tidigt i ett sånt här stadium. Yes. Jajamän. Vi har Kim med oss också på sändningen. Kim, har du några frågor till Emma så får du gärna ställa de frågorna. Och du kan välja också, ja, du kan ju sätta på videon om du vill och du kan vara utan video, det spelar inte så stor roll. Men har du några frågor Kim så är det bara att ställa de frågorna till Emma kring projektet. Ser inte ut som att Kim har någon fråga. Är det så att du kommer på en fråga så får du gärna räcka upp handen eller skriva i chatten där Kim så tittar vi på det. Vad tänker jag på? Hur stort har intresset varit där från entreprenörer och företagare? Vad tänker du liksom? Vad är det för människor som kommer ner där och investerar i ett sånt här byggprojekt? Först och främst så är det personer som har egna företag som kanske funderar på att lägga en del av businessen utomlands så att de kan jobba på remote. Jag menar, efter den här coronan när man ser hur många som faktiskt kan sitta hemma och jobba hemifrån så är det ju många som har fått upp ögonen just för det. Och faktiskt hittills så är 90% av de som har investerat är egna företagare eller VD för ett företag. Så de har mål och kanske kunna ge sina säljare som credit och ge dem en lägenhet till exempel över en weekend eller så. Så att det är en väldig blandning. Vi har Mikael Arndt som kommer vara involverad i projektet och köra sina föreläsningar och säljkurser här nere. Kommer börja i höst. Vi har som jag sa Mikael Fridebäck också som kommer köra lite mer hälsoorienterat. Vi har en hel del personer som jag vill inte säga deras namn, men de har jobbat på Spotify och vi har någon som jobbar på Google. Det är liksom häftiga personer som kom in i projektet och det är även från, inte bara från Sverige utan även från andra länder. USA har vi också fått en hel del häftiga personer ifrån. Men det är även personer som jag till exempel. Jag har mitt egna lilla företag och man vill ju utbyta erfarenhet med en massa olika personer. Så att, Ja, ja. men vad häftigt. Riktigt bra. Vi har fått in en fråga här från Kim i chatten. Hur garanterar ni 40-60% ROI? Vad bygger ni faktan på? Bra fråga, Kim. Tack. Och det är på grund av att när vi sätter upp ett projekt, som nu till exempel vi har det arena som inte har blivit byggt än, så kikar vi på marknaden runt omkring. Hur ser det ut idag? Vad ligger priserna på de färdiga projekten? Hur ser vi att stigningen ser ut under de här åren? Så att vi drar ner de här priserna. För till exempel köper man en nybygge i Sverige så betalar man totalpriset från början. Jag menar, om lägenheten kostar 1,7 miljoner så betalar man 1,7 miljoner. I våra projekt här så betalar man under tiden och när plattan på mark är klart så kommer priserna höjas 10%. När skelettet står upp så kommer priserna höjas 10%. När fönster och dörrar sitter i så kommer det höjas 10%. Så varför jag kan garantera 40-60% är just på grund av att marknadspriset för en färdig lägenhet ligger på de priserna. Och Emma, hjälp mig att förstå det rätt. Då handlar det också om att när de olika stadierna i byggnationen, då sätter ni själva som byggherre då, byggherren själv sätter de här priserna för utförsäljning. Så att är man med initialt från början, innan spadtaget, då är det lägre priser. Och ju närmare nyckelfärdigt vi har, då närmar vi oss marknadspriserna som fastigheter säljs för på norra Cypern. Är det så det är tänkt? Exakt, yes. Jättebra. Ja, men det är ju härligt att få. Jag hoppas det gav dig ett svar där, Kim. Har du några fler frågor så är du välkommen att skriva i chatten där så läser jag upp det för Emma. Vad tänkte jag på mer? Berätta om Cypern som land. Alltså vi tittar på de här konstruktionsbilderna och det ser ut att vara vacker natur. Men också det här med att ja, men det är sand och det är berg och sånt där. Men hur ser livet ut i storstäderna? Hur långt är det till närmsta storstad? Vad kan vi förvänta oss för liv och leverne där? Hur ser det ut på Cypern helt enkelt? Berätta. Det är som du säger, det är, norra Cypern är lite speciellt på grund av att deras natur. Vi har ju de här bergen i bakkant och så har vi 1,5 kilometer och sen är det hav. Så man har en väldigt fin elevation hela vägen.
och vi har en hel del natur. Man har lite bestämmelser här att man bara får bygga på 35% av tomten, vilket innebär att det kommer alltid vara grönt runt omkring. Man kommer inte bo ovanpå varandra till slut, utan det kommer vara space between. Vi har ungefär 40 minuter till alla städer faktiskt, till Famagusta, till Nicosia och till Kyrenia. Alla städer ligger 40 minuter härifrån. Vi har en hel del femstjärniga hotell här på ön där vi, man kan äta god mat, man har alla de här faciliteterna både för barn och för äldre, spa-anläggningar, rutschkanor, vattenrutschkanor. Vi har även kasinon här, och här kan man även käka väldigt bra mat. Som jag berättade för dig tidigare, att man kan betala 200 kronor så kan man äta en 3-rättersmiddag inklusive alkohol. Unlimited, hur mycket man vill. Så att priserna här ligger i turkisk lira för att leva på ön. Så att det är väldigt affordable, kallar vi det här, men kostnads väldigt fina och bra priser på allting här, om man ska säga. Man köper mat och man går ut och gör aktiviteter. Alla de här är väldigt lågt i pris. I fastigheter och bilar, lite större arrangemang och större priser, så betalas det alltid i brittiska pund. Och det är för att den är lite mer stabilare såklart. Men för oss som är svenskar så är det väldigt billigt att leva här nere i norra Cypern. Och vi har ju en hel del stränder. Vi har både sandstränder, vi har klippor och vi har små stenstränder efter hela kusten. Så man kan välja vad som passar bäst. Och de här städerna så har vi ju självklart barer och klubbar. Och även de här femstjärniga hotellen har också klubbar och barer. Så att det finns nattliv för de som vill hålla igång. Och det är någonting som vi även planerar i en av våra faser. Hur är det med skolor, universitet, sjukhus och sånt där? Om man är ute efter sådana bitar, hur ser det ut? Vi har 17 eller 19 universitet här på ön. Vi har väldigt mycket studenter, ungefär 120 000. Om man utser från att vi är 300 000 lokala citizens här på norra Cypern, så är 120 000 studenter. Och de kommer från 90 olika länder, så att det är väldigt mycket, det är populärt att studera här helt enkelt. Och det är mest inom IT och medicin, läkarvård. Och det har ju också bidragit till att vi har väldigt bra sjukvård här nere. Vi har väldigt modern utrustning. Går man in här så är det som att gå in i ett rymdskepp, där liksom maskinerna är top notch. Och de har väldigt bra tekniker på hur de gör olika operationer och så vidare här nere. Och det kostar väldigt, det är väldigt billigt att gå här och få allting fixat. De har även olika paket där man kan komma och göra en checkup, 30 års checkup, 40 års checkup. Det kostar 1500 lira, vilket motsvarar 2000 kronor. Och de kollar allt från topp till tå, tar alla prover och du får svar dagen efter. Så det är riktigt häftigt faktiskt om man jämför med hur det är i Sverige. En hälsoresa, hur rekommenderar för att kolla upp din hälsa och se till att du är välmående? Yes, det är väldigt häftigt faktiskt. Ja. Härligt. Vad hade jag mer för fråga? Jo, om man blir sugen på att investera, man vet inte riktigt. Man känner att det här är intressant. Hur kan vi gå vidare då? Vad är nästa steg? Om man är intresserad så kan man ta kontakt med mig, så kan vi ta ett lite mer möte med mer detaljer självklart. För som jag sa, att det man behöver göra, hitta någonting man gillar, och man betalar en reservation på 2000 pund. Det är där man har liksom reserverat en enhet. Men innan dess så tar jag gärna ett möte och berättar lite mer om ingående hur det ser ut, och man kan ge lite mer konkreta exempel på hur det går till helt enkelt. Och hur är det med investerarresor? Om man verkligen är sugen och vill se det på plats, man vill vara on location, man vill åka ner. Vad kan ni erbjuda då, Emma? Yes. Just nu så har vi något som vi heter visningsresor, där vi erbjuder 6 nätters boende och taxi från flygplatsen gratis. Vi hämtar upp er, visar er runt omkring på olika projekt, hur det ser ut. Ni kommer få se hur marken där det kommer byggas, ni kommer träffa byggherrarna. Och även advokater, när ni kan fråga alla juridiska biten, frågor. Äta gott på restaurang och kika hur det ser ut runt omkring. Så det här är någonting man kan boka en flygbiljett. Och sen så tar vi hand om resten och vi kommer visa er runt omkring här nere. Så det är inga speciella datum, utan det kan man sätta upp lite som man vill. När det passar helt enkelt. Helt fantastiskt. Det låter ju helt magiskt. Vad tänkte jag på mer?
Kim, vad tycker du var bäst med den här presentationen? Om du vill skriva någon kommentar där så hade det varit uppskattat så att vi får lite feedback. Och under tiden så vill jag tacka Emma för en fantastisk presentation och jag själv är fast besluten om att ha ett boende utomlands och vill och kommer att investera i fastigheter. Och jag tror ju på, det är ju bara att titta nu, vi är i slutet på april och det var 5 grader på mätan igår. Så att, det är klart man längtar efter sol och värme och speciellt nu när covid-situationen börjar förbättras med alla vaccinationer och det blir möjligt att resa igen. Så det är klart att man längtar efter lite sol och värme, tänker jag. Emma, vad är det bästa med Cypern enligt dig då? Du har ju bott där nere ett tag och jobbat med det här projektet, men hur skiljer sig livet från Sverige kontra Cypern? Du ser ju alltid glad ut i dina videos och nu också, så att någonting måste det vara med luften där nere, tänker jag. Ja, men det är ju för det första klimatet självklart. Om man är en människa som gillar sol och värme så är det ju självklart val. Vi har 320 soldagar om året. Det kan vara december som är lite mindre. Men då kan man spela golf istället, för då är högsäsong här. Nej, men skämt åsido, det jag gillar mest är helt enkelt alla personer som är här nere och den möjligheten som man har att faktiskt göra business. Jag menar, det är så mycket människor som jag har träffat de här 2 åren. De kan vara 10 mil eller inom en 10 mils radie från mig i Sverige, men jag har aldrig träffat de här människorna. Men sen kommer de ner hit och det blir något helt annat. Du har vita samarbeten som jag inte hade hittat förut, och jag känner att jag skulle vilja ta ner mer folk som får känna på den här atmosfären och den här livsstilen. Man har en helt annan livsstil på grund av att det är mycket billigare att leva här helt enkelt, och man kan göra mycket roligare saker. Underbart. Så, ja, man behöver komma ner och känna på. Absolut, vi får sätta upp ett headquarters för Tribe Group på norra Cypern. Vi bestämmer det då. Absolut. Underbart. Stort tack till Emma och stort tack till er som lyssnade på webbinariet. Som sagt, hör av er till mig eller till Emma om ni vill ha fler, om ni har fler frågor. Är ni intresserade av att åka på en visningsresa så ordnar vi det. Och ja, nej, men det här känns jättespännande, Emma, och stort tack ännu en gång för din presentation. Tack ska ni ha. Tusen tack. Hoppas vi ses. Ja, ha det bra allihopa. Hej då. Ha det bra. Hej då.